Hej. Sist jag intervjuade så fick du inte chans att säga så mycket, men då får du förlåta att uttala dig. Tror jag. Ja, det är sant. Vad har du för någon budskap idag? Ja, du ser budskapet här. Nej till droger. Ja, det håller jag med. Ja, det har jag sett. Ja. De flesta här brukar hålla med om det. Men att, ja, men det är klart. Idag är det en och annan som har gått förbi här som... Så vill jag droger? Som tycker att man ska släppa till exempel haschen fri. Släppa att du ska? Släppa haschen fri. Hasch är inte så farligt. Det är värre med droger. Det är Centerpartiets ungdomsförbund som står för det. Hej, hej. De kan ju... De må gott ha död på sig själv, bara de... Ja, okej. Okay. Vad sa du? Det är okej om de tar död på sig själv, men de tar död på så många andra ord. De tar död på många uskyldiga människor. Det är problemet. Att de tar död på sig själv, det är en ting. Vi har tillräckligt med droger ändå, så att vi ska icke släppa haschen fri. Nej. För att vi har det här... Ja, men vi odlar inte hasch. Det finns då förbi mig, alltså varje fredag jag står. Vad sa du? Det är ett levande exempel på hur skadligt det är med även med hasch, va? Ja, men vi odlar inte hasch. Vi odlar inte hasch i Sverige, gör vi det? Ni har inte lagligt. Olagligt, alltså, ja, det är möjligt. Det finns väl många som odlar hasch. Ja, men nej, jag är i Sverige. Dessutom så är det ju tillåtet i vissa länder inom EU. Mm. Ja. Det är mycket annat som är farligt. Hur påverkar det folket, tror du? Blir det galna eller? Ja, det är åtminstone passiviserande. Ja, passiviserande. Ja, och dessutom så är det ju fler droger som förekommer i samhället. Alltså, så det blir... Ja, det är sant. Ja, visst. Nej, men det är med sig allt, men det är ingen som... Det är inte så många som är drogskadade som håller sig till en drog. Nej, det är ofta så är de drogskadade som har en mängd olika missbruk. Det är alkohol, det är hasch, amfetamin och heroin och så vidare. Vad tycker du om läkaren som skriver ut 10-15 olika recept på medicin? Läkaren har skrivit ut mycket narkotika medicin. Det får de ju inte göra så i Socialstyrelsen. Ja, men då går ju tjänstefel. Ja, men apoteken, det är ju heroincentral, vet du. Apoteken, det är ju drogcentralen egentligen. Ja, det är det som är drogcentralen. Staten driver drogcentralen. Det här har vi till droghemmet. Ja, det är en drog det här. Det är också passiviserande. Det är två drogcentraler i stan som staten har hand om. Förlåt? Det är två drogcentraler i stan. Ja, vad jag menar är detta, att det räcker till så. Vi ska inte släppa det friare. Nej. Det hade inte varit någonting emot om det hade varit ökade restriktioner gentemot alkoholen också. Jag tycker hur ska vi kontrollera det, menar du? Vi kan inte kontrollera våra körlingar. Blott? Vi kan inte kolla oss körlingar. Vi vet inte själva vad vi sysslar med någon av oss. Ingen vet om de ska gå upp fram eller bakåt eller framåt. Ingen vet någonting. Nej, folk är osäkra. Du verkar extra snurrig själv. Så. jag hänger inte med dig. Nej, jag står i alla fall still, men de flesta vet inte vad de vill. Jaha, ja, det har du med. Nå. Ja, du vet vad du vill. Det beror väl i så fall på det drogbruk som de ägnar sig åt, att de inte vet vad de vill. De skulle veta mycket därför bättre vad de vill. Ja, det är sån, ja, det är klart. Men vet du vad det skyldes att de gitt all sådana droger? Vad säger han? Vad skyldes att folk att de vill absolut ha droger? Vad kommer det så? Ja, det är ju verklighetsflykt. Man har väl behovet av den här verklighetsflykten istället för att ta itu med saker och ting. Ja, sånt, jag står alltså här för att försöka få människor att ta tag i verkligheten. Inte fly verkligheten, utan ta tag i och förändra den istället. Vet du vad det kommer sig? Det är en förändring som jag står här för att förespråka. Vet du vad det kommer sig egentligen? Det har med en gen som är 1000 år gammal. Det är fel protein i kroppen. Det är aggressiv protein som gör folk blir aggressiv. Ja, det är rätt fram. Ja, det är allvarligt. Protein alltså. Fel protein implantat i folk. Du har sagt med det att det är omöjligt att komma till rätta med, eller? Nej, det är inte. Det är möjligt. Jag vet inte vad vi har för jävla gener egentligen. Det är fel protein. Det går att styra dem i så fall. Nej, du kan inte styra. Det är implanterat från ungdomarna. 1000 år tillbaka till tiden. Det är folk som ska förbi här. Det är drog. Det är de drog på jäkka hela stan. De kör på trottoarna och folk. Ja, det är inte bra. De kör på tidningen. Jag har prenumeration, vet du. Har du prenumeration? Ja, så ska jag fortsätta med det, tänkte jag. Jag fick två björn och så, jag vet inte om jag har fått något, men jag tror det går ut och så vet jag inte om jag har fått något inbetalningskort eller något. Men du vill ha det? Då får du den här erbjudandet, vet du. Från 25 kronor i första halvåret om du tar det som autogiro. Nej, inget åker tjänster till någon dag. Nej, då får du alltså ta det på 50 kronor i månaden.
som vanligt. Det står här förresten. 50 kronor i månaden? Ja, det är det. Ja, nej, vänta, det är AP-gilsen här. Du har att prenumerera helår 600 kronor kostar det per år. Du kan ju dela upp det så får du det i 370 kronor per halvår. Men tar du autogiro så får du det mycket billigare, vet du. Ja, varför ska proletären göra sån skit? Vadå sån bara, skit? Det är ju bara för att lura folk att göra så. Nej, det är inte lura folk. Men det här. Jag talar om varför. Naturligtvis är det alltså, för att fånga upp prenumeranter. För vi behöver alltså en stadig prenumerantstopp för att kunna ge ut tidningen. Det är klart, men alltså, så gör ju alla möjliga. Ja, och jag tycker visst. Inte att, det gör alla. Jag tycker inte att proletären ska sälja sig till sånt. Ja, det är inget märkvärdigt med det. Ja, men du tappar du då vet du inte sen. Du tar inte initiativet till att sluta. Jag menar att du kan göra så med kalsonger eller vad som helst. Mm, det är bara skit. Alltså, ja, tycker jag. Ja. Ja, jag har alltså själv har jag bara proletären på autogir, så jag har inga andra tidningar eller annat på autogir. Nej, jag har inga. Men det jag gör, jag därför stödjer tidningen alltså för att de ska ha en konstant som prenumerantstopp. Det är bättre att köpa det dig. Ja, det kan du göra också. Ja, nej, inte. Nu blev jag sur. Ja, ja. Proletären ska göra sånt. Ja, det var synd. Jag ska förmedla dina synpunkter till proletären. Ja, det tycker jag ska göra. För att... Ja, det har du ju. Nej, jag tycker det är... Nej, men det finns inget lugendrejeri med det. Vi talar om vad det gäller. Dagens Nyheter försökte med samma grej, vet du. Oj. Och då sa vi nej. Ja, det gör de alla. Men det gör alla dagstidningar gör det. Ja, gör det. Är det Kastrand nu har du? 20 spänn. Är det politiker som hittar på det här? Ja, politiker där. Ja, du får följa med till mitt lilla mobila kontor här. Det kan du också göra. Ja, följa med dit. Så får du se på mitt mobila kontor här. Ska du sticka av eller hur du får den här? Sticka av med? Okej, hej då. Nej, kom. Kan jag följa med? Jaha, vad ska man ska nå då? Kontor. Det var skumt. Är det kontor här alltså? Nej, det får du alltså hit här då. Han har kontor här alltså? Det här är kontor, ja. Det var ett smart kontor, du. Fan, det är de. Det här är kontor alltså, det må vi se på. Det är kontor alltså. Det här är skumt. Det är skumt kontor där. Filmer du? Ja, visst du det? Filmer jag, det får vi filma det. Filmas kontor. Alltså det här då jämt de mystiska ting. Ja, visst, jag har min kassa här. Ja, det är bara det. Vi ser. Det blir nog bra. Ja, Rita ska ha 80 spänn tillbaka på den här hundringen. Ja, det är bra. Så. Nu känner du dig inte lurad i alla fall. Nej, då, nej. Nu vet jag vad jag har betalat. Ja. Du får köpa den utav mig i fortsättningen. Jag var på den säkra sidan. Herregud. Ja. Nej, vi tackar nej till Dagens Nyheter bara för detta. Så det. Ja, får du en tidning. Ja, du ska ha tidning också. Ja, det kan jag. Det får du nog. Hej då. Hej med dig. Ja, det var en fin. Den klarade du fint. Vad säger du? Den klarade du fint. Den klarade du fint. Du kan det här. Ja, naturligtvis kan jag det här. Du är jobbig. Jag fick en 40 år i branschen. Du har satt sina skor, tycker jag. 40 år? 40 år i branschen, ja. Har du sålt tidning 40 år alltså? Av och till, inte det samma tidning då, men av och till. Ja, jag vet, jag tycker jag kommer, jag tillhör den här, vad ska vi kalla den, 60-talsvänstern, alltså FNL-rörelsen. Ja, sån ja. Då jag började. Okay. Att engagera mig politiskt. Ja, ja, men du är en väldigt fin. Och sedan har jag fortsatt. Du är ärlig i alla fall, du är en ärlig person i alla fall. Du är en ärlig. Ja, och då, hur då menar du? Va? På alla sätt. Ja, ja, du säger som det är, du säger sanning, du står och ljuger. Annars, du ljuger i alla fall inte. Annars hade jag inte stått här. Nej, jag. Men de flesta bara ljuger, men du ljuger inte du. Nej. Det vet jag har känt dig i 40 år nu. Ja, det har du gjort. Ja, då säger många tack för intervjuet. Du är en man som inte ljuger, ska jag kalla dig på. Jag kallar mannen för inte ljuger. Tack.